2462, en exponential funktion, förlåt, kan skrivas på formen, skriver vi där, ja, då, y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x, eller y är lika med c multiplicerar med e upphöjt till x, kx till och med, kx där. Så, var hittar vi värdet c-funktionens graf? Då hittar vi där i. Tar vi A där. Då hittar vi där i axeln. B. För vilka värden på A respektive K är funktionen växande? Så A måste vara större än 1. K måste vara större än 0. C, det kan inte vara negativ. Undersök gärna grafiskt, säger de, men jag kan visa senare. Ange en fördel med att använda formen samt en fördel med formens i. Ja då, den här kanske C multiplicerar A upphöjt till x. Jag vet inte vad det är för fördel. Men den här. Det är lättare att derivera, kan jag säga. Att derivera. Men kanske det, den här kanske det är lättare att lösa x då istället. Ja, det får. Att säga facit då. Formen basen A är lättare att ställa upp då man vet förändringsfaktor. Ja, den som jag sa. Lösa x till exempel. Formen med basen E är lättare att derivera. Ja, så kan det vara.